Nu är det solen rakt i ögonen här. Och så kommer det cyklister här med en jävla hastighet. Då tar vi och blinkar. Stanna där för helvete! Ska vi upp på Slottsbacken här i turisterna i hela det här, vet du. Kan vi ta ett extra varv bara för att du är du. Ser han rött och stannar han, så står han här med, du har inget barn i stolen. Men ibland sitter de här med sina unga i trafiken på morgonen. Det är galet. How long are you staying in Stockholm? You're from Germany, yes. Ja, det är ett jävla land det också. En fin kultur. En tråkig historia. En jävla... De grejerna ni hade kvar. Fina saker.